Aristocats. Ja, har inte sett den på, jag har säkert inte sett den filmen typ på 20 år. Crème de la Edgar. Du lyssnar på avsnitt 241 med Spelsnack och då är vi jag, Johan, Jimmy. Hallå. Och Oliver. Tjena. Smooth, Johan. Väldigt smooth. Du började så smooth att jag inte ens visste att vi hade börjat. Det var verkligen så här, åh, vi kör igång. Det var trevligt. Han kan det här väl här laget. Ja, det, verkligen så här, oj. 241 gånger. En ny vecka, ny podcast. Det är nästan som att jag tror att du har en teleprompter där. Ja. Jag har i alla fall... Välkomna till... Jag har avsnittet framför, eller jag har avsnitt numret framför mig i alla fall, så jag inte liksom säger fel där. Johan har suttit och skrivit upp så här hur han ska börja varje gång. Det är därför det går så himla bra. Han bara sitter och läser. Ja, var det förra veckan jag fick göra om typ så 3-4 gånger eller någonting? Så det kan gå åt helvete. Det kanske det var. Och genom magin, genom redigering så är det ingen aldrig som visste. Nej, precis. It never happened. Jobba hårt med att klippa bort Johans misstag. Vad heter det nu då? Vad heter den där katten man brukar prata om? Vilken katt? I lådan. Mewtwo. Nej, katten i lådan. Alltså vem tycker att Mewtwo är en katt? Jag såg någonting på Twitter förra veckan. Alltså ärligt att vem alltså jag vet inte hur man kan få Mewtwo till att vara en katt. Alltså nu ser det lite ut som en typ mutantkatt väl. Så här lång svans, tassliknande lemmar nice. Och typ öron som står upp och lite elakt uttryck. Jag tänkte inte på den. Jag tänkte på Schrödingers katt. Ja, Schrödingers katt. Ja, jag tänkte att om man har klippt bort felsägningar, har den hänt då? Om man klipper bort vad då? Om man klipper bort en felsägning, har det hänt när det går fel? Har det hänt då? Det är som raset fälls träden i skogen om ingen är där för att höra det. Ja, kommer jag tänka på en grej. Har ni hört om Monty Hall-problemet? Nej. Ni har säkert hört om det. Det är det liksom att du är på en gameshow. Och det finns tre dörrar. Och i en av dörrarna finns det en splitterny bil. Och så är det ingenting bakom de andra. Vi säger att det är jätter, för att det är så de brukar illustrera det här problemet. Jätter? Så det är antingen en splitterny bil eller en get. Och i följdfrågan till detta blir alltid, ja men tänk om jag vill ha en get. Ja men det vill du inte för att du är en dryg jävel, håll käften. Man vill ju ha bilen givetvis. Och hosten vet exakt vad som gömmer sig bakom varje dörr. Och du vill säga att du väljer dörr nummer ett. Och så öppnar han dörren som han vet bilen inte är bakom. Även fast du sa nummer ett. Ja. Alltså om du väljer dörr nummer ett, då måste han ju välja dörr nummer ett, även om bilen är bakom den. Nej, eller vad menar du? Men om han väljer dörr nummer ett, Då måste ju dörrarna vara numrerade från början. Och då måste han öppna nummer ett. Han kan inte öppna nummer två om bilen är bakom nummer ett. Ja, nej. Okej, nu missförstår jag. Han visar en av jätterna. Förstår du? Nej. Det spelar ingen roll. Vi säger att du väljer nummer två. Ja. Och så öppnar han nummer tre och visar att här är det en get. Aha. Så nu vet du liksom att, okej, bilen är antingen på den jag valt eller jaha, på han första. Ja. Det är lite som det här deal or no deal med väskorna. Jag vet inte hur det funkar, men jag säger ja. Bara för att det är förmodligen så. Okej. Då är frågan, problemet är det som kallas Monty Hall-problemet är, han frågar dig nu, vill du vara kvar på dörr nummer två som du har redan valt? Eller vill du byta till dörr nummer ett? Och vad är då svaret? Och hur tänker ni bakom kring det? Men det gör ju egentligen ingen skillnad.
Du har ju redan valt en dörr. Det är fortfarande bara en tredjedels chans att du har valt rätt dörr. Ja. Oavsett. Så det är så här, alltså, du har inte, alltså, oddsen har ju inte blivit bättre för dig bara för att du vet att det är get bakom en dörr du inte har valt. Ja, men det är det som är grejen med det här problemet. Att, alltså, de flesta säger att ja, men det är fortfarande, då är det ju 50-50, så det spelar ingen roll vad jag gör. Men det stämmer inte. Grejen är ju att... För du hade redan valt en gång, och då var det bara en tredjedels chans att du valde rätt dörr. Ja, nu eliminerade han en dörr, så att... Ja, så men det är inte 50% chans. Om du väljer en ny dörr så är det inte 50%... Alltså, det är för du har fortfarande haft... Den dörren du har valt har fortfarande varit en tredjedels chans att du valde rätt dörr från början. Poängen är att matematiskt ska du i det läget alltid byta från den du valde. För att du har större chans då att vinna. Fast nej. Fast jo. Nej, för att det är fortfarande, det spelar ingen roll här. Du har fortfarande valt, det är fortfarande en tredjedels chans att du valde rätt dörr från början. Ja. Och byter du dörr då, då har det är liksom inte 55% chans. Egentligen. Nej, det är det inte. Det är 33% chans att du väljer rätt dörr i början. Ja. Plötsligt så har du en 66% chans att vinna bilen om du byter. Nej. Helt enkelt, på grund av detta. Hänger Johan med här nu? Eller har du zonat ut helt och hållet? Stämmer det så stämmer det inte. Men alltså, det är fortfarande slump. Alltså, det betyder ju inte att man vinner. Jag var inne precis på Jimmys spår också. Sen började jag läsa på om detta. För att jag har hört att men det är klart att man ska byta. Och jag bara, varför är det klart att man ska byta? Det spelar ingen roll. Men... vi säger så här, om du väljer get nummer ett. Skit i dörren. Om du bara råkar hamna på get nummer ett. Och han visar get nummer två. Och du byter, då får du bilen. Om du hamnar på get nummer två och han visar get nummer ett och du byter, så får du bilen. Enda chansen att förlora om du byter är om du redan har valt bilen. Men du har ju mindre chans att välja bilen från början än vad du har sen. Så att om du byter så finns det bara ett scenario där du inte får bilen. Jag håller inte med. Ja, men det är simpel matematik. Det går inte ihop egentligen, för att det är liksom för att land, alltså, för att du presenteras ju inte för något val. Ska du alltid byta så är det liksom, alltså, ja, men alltså folk gör ju inte det. Det är liksom bara en matematisk, tänker du helt logiskt, då är det liksom baserat på variable change och skit som de snackar om och att måste du byta så är det inte ens 50% chans. Du måste inte byta. Nej. Han frågade om du vill byta. Alltså, men matematiken säger att det är större chans att du vinner om du byter. Ja, för att det är ju mindre chans att du valde rätt från första början än när han har tagit bort ett av valen. Det är samma. Det är lättare att förklara. Vad heter det? Nu blir jag helt galen. Det är lättare att förklara. Jimmy! Alltså, jag vet inte ens vad det... Jag bara tänker, för det här var samma sak som sa i Deal or No Deal när du väljer en väska och så har du kvar den väskan hela tiden och så är det typ tre väskor kvar. Då säger han att nu är det 33% chans att du valde rätt väska. Men det stämmer inte, för du har valt från 64 väskor, så det är fortfarande samma procentsats när du valde. Det är lättare att... Principen heter det. Det är lättare att förklara principen om vi tar det som ur en kortlek. Att om vi säger att du ska välja ett kort. Och om du får spader S så vinner du. Ja. 1 miljon säger vi, bara helt random. Det är 52 kort i en kortlek, väl? Ja. Ja. Så då har du alltså en på 52 chans att vinna. Ja. Och så väljer du ett kort. Och innan du avslöjar vad det är för kort så eliminerar hosten alla andra kort förutom ett. Då byter du, för att det är större chans att det är den som ligger kvar där än den som du valde helt random på en på 52% chans. Eller en på 52 chans. Ja, för att då är det en på 51 chans att det kortet han håller i handen är S-et. Ja, det som du valde från första början. Nej, det du valde från första början är en på 52. Det kortet han nu har kvar i handen när han har slängt bort alla andra kort är en på 51. Det är snarare 50 på 51. Nej. Tar jag ett kort. Då hade att chansen att jag tog rätt kort från första början är 1 på 52.
Mm. Han slänger resten av alla kort och håller kvar ett kort. Då är det, om inte jag valde spader S nu, då är det en chans på 51. Alltså, att han håller rätt kort i handen. Om han skulle ha plockat bort någonting. Nej, okej. Okay, så ni missförstår. Okej, det här är en regel som jag inte har fått. Det här är en regel som jag inte förklarade. Han kommer aldrig eliminera rätt svar. Någonsin. Jaha. Ja. Men då är det ju skillnad. Då är det ju skillnad. Det är en helt annan problematik än med bilen. Han öppnar ju dörren och visar att det är en bil. Och då har han ett nit. Ja, men då är det ju skillnad. För att han slänger bort alltså 50 kort, håller kvar ett. Tog inte du rätt kort från första början, då är det större, då är det större chans att han har kvar det kortet. Men så är det ju inte med bilen och de två jätterna. Jo, för han visar jätten. Han kommer aldrig visa bilen. Om du har valt bilen så kommer han inte öppna det. För att det får han inte. Han får inte visa bilen. För han vet vart bilen är. Vilken dörr bilen är bakom. Ja, men han tar ju upp... Han öppnar, eftersom det är tre dörrar så öppnar han ju dörren där det är fel. Ja. Han kommer ju alltid öppna en get. Men det är fortfarande lika stor chans att du har valt fel eller rätt dörr. Det ändras ju aldrig. Nej. Jo, det är 3% chans att du väljer rätt från början. Ja. Ja, han kan alltid öppna en dörr som är fel. Alltid. Ja, han kan inte öppna bildörren. Nej, men nej, jag vet. Men det är klart. För att han kommer alltid öppna det här. Bakom den här dörren gömmer sig en get. Nu är den borta. Det är en helt annan problematik än med kortleken. Men det är samma princip. Liksom att du eliminerar. Men de funkar inte likadant. När han öppnar dörren med geten. Då vet man ju att det finns en bil och en get kvar. Ja, men du kan lika bra, det är lika stor chans att du har en get eller en bil bakom. Alltså, du kan ju ha valt bilen från första början. Han kommer ju aldrig öppna dörren som du har valt från första början. Nej, men det är ju inte lika stor chans. För när du valde så hade du en på tre. Och nu har du plötsligt... Jo, men du behöver inte byta. Alltså, valet är ju liksom... Om för att göra ett nytt val, då är det ändå 50% chans att om du har rätt... Står du kvar på dörren du valde så är det fortfarande 50% chans att du har... Om du får... Eliminera en dörr och du får välja igen, vilket i princip du får göra här. Då är det 50% chans att du väljer rätt. Så då kan du lika bra stå kvar. Oh, men nej. För att han genom att eliminera en av de fel svaren så har han ändrat reglerna. Nu är det inte längre 50% chans. Nej, men alltså, om han inte får flytta på objekten bakom dörrarna så är det ju, och du får göra ett till val, då har du ju 50% chans att du väljer rätt val här. Antingen stannar du kvar eller så byter du dörr. Så länge han inte får flytta bakom. Du förstår inte. Nej, men jag förstår liksom... Okej, du har tre val. Det är 33% som du väljer första valet. Han tar bort en dörr som är fel. Mm. Och du får göra ett nytt val. Då är det 50% chans att du väljer rätt. Nej. Jo. Det är 2 på 3. Precis. Nej, men titta här. Du har tre dörrar. Nej, men lyssna nu. För det här... Jimmy, googla multihålproblemet efter lyssna. Att du förstår det varför det finns fel. Bilder som förklarar. Jo, men lyssna här. I slutändan så finns det... Det finns tre stycken val. Ja, nej, men du har tre dörrar. Det är 3% chans att du väljer rätt dörr på en gång. Du väljer en dörr. Han tar bort en dörr som vi vet är fel. Det är en get bakom den här dörren. Den försvinner. Sen presenterar han dig för ett nytt val. Vill du stå kvar på dörren du har valt eller vill du välja ett nytt? Och då har du ju samma val egentligen som du hade från första början, bara att nu har du bara två dörrar att välja på, vilket gör att du har 50% chans. Ditt val är ju 50%, men chansen att den andra dörren är rätt är 66%. Förstår du? Nej. Johan, hur kan det vara 66% chans att den dörren är rätt som du inte står på? För att du har precis... Förklara det. Därför eller någonting. Nej, men alltså... Johan, kan du förklara för honom? Ja, det är till och med baserat på Let's Make a Deal. Alltså Deal or No Deal heter det i Sverige. Jag tänkte exakt som du, Jimmy. Jag var helt hundra för detta. Och jag började tänka på detta för att det är ett avsnitt i Brooklyn Nine-Nine där Sarge, vad heter han? Den stora... Men ledaren, alltså chefen. I Brooklyn Nine-Nine. Andrew Seager spelar honom. Jimmy, är du kvar? Men nu sitter jag och läser på Wikipedia. Ja, men okej. Okay. Kommissariechefen. Hela avsnittet handlar om att han har bråkat med sin man, Kevin. Om det här problemet. Ja, just Kevin, därför känner jag det.
Ja, Kevin säger att du ska alltid byta. Det är matematiskt liksom. Och hela avsnittet handlar om att de bråkar om detta. Och det var därför jag började kolla upp detta. För jag tänkte, det är ju 50. Alltså, antingen så väljer jag att stanna eller så flyttar jag dig. Mitt val är ju bara 50%. Men chansen att... Ja, men nu säger jag här. Du har förklarat det här dåligt också. Ja, det kanske jag har. Det är såklart han har. Nu kollar jag på bilderna. Det är så här... Ja, eftersom det är 33% chans att... Eller eftersom det är 66% chans att du väljer fel från början. Ja. Så, det där. Det är 66% chans att du väljer fel från början. Därför det är ju samma sak. Nej, det är inte 66% chans att du väljer bilen. Det är 66% att du väljer fel. Det är skillnad. Och sen vänder det sig då. Det här, spelaren har lika stor chans att initialt välja bilen, get A eller get B, byte ger vinst i 2/3 av fallen eftersom, säg att du gör det här 3 gånger och då sannolikt, vi säger att 3 gånger, då ska du i alla fall någon gång ha valt bilen till exempel, så att då, det är så de tänker. Men det var det jag sa, att om du byter, om vi säger att du har 3, du men väljer... Men det är inte 66% chans att du får bilen. Alltså att det är bilen bakom... Den kolla, om vi säger att vi har 3 olika scenarier där du väljer dörr 1, dörr 2 eller dörr 3. Det här är spelsnack om en helt annan typ av spel. 3 olika scenarier. Eftersom det är störst sannolikhet att du har valt geten från första början, därför ska du byta. Så tänker de. Ja. Så, därför klarar jag det. Så, bakom en av de här 3 dörrarna finns det en bil. Nu lyckas Jimmy få mig att verka men nu dum, fattar jag det. Trots att han var dum. Eftersom det största sannolikheten är att du har valt fel från första början, eftersom det är 66% chans att du har valt en get, men man måste berätta det från rätt håll, och därför ska du byta för att av anledningen att du har valt fel från första början. Men det är samma med kortleken, att du har ju en pytteliten chans att välja rätt kort från första början. Ja, men där är det ju bara dumt att inte... Det är ju taget till sin extrem, men det är samma princip. Jo, men där är det verkligen superdumt att inte byta kort. Oliver? Ja. Ja. Finns det jätter i Forza Horizon? Ja, det gör det. Eller... De kanske är får. Jag kör så jävla snabbt att jag hinner liksom inte granska vilken art. Oliver kör så jävla fort och hela hans ruta är röd efter att han har dragit förbi en morter. Kan man köra på får? Nej. De är odödliga. AI för fåren är grymt bra gjord för att de ska liksom hålla sig undan oavsett hur det gör. Det kan hända liksom. Jag har kommit i en sån situation att jag har kört så jävla snabbt och gjort en sån vurpa typ. Flyttar de på sig då, eller? Om det är så att du hamnar i en sån situation där det liksom logiskt sett inte hade varit möjligt för det här fåret att röra sig i vägen, så sugs den liksom åt sidan ungefär. Du kan se upp ett svart hål. Jag vill inga får alltså, dör. Men den är dopad liksom. Så att det går inte att köra ihjäl djuren i spelet. Nu när vi spelar in avsidan så har ju spelet inte släppts än, men du har fått spela det innan. Jag känner att liksom det här är mitt första mission när spelet släpps. Jag liksom testar när jag får fysiken. Ja, men jag såg han Mark Brown som gör Gamemakers Toolkit på YouTube. Skitbra kanal. Gamemakers Toolkit. Alla borde kolla på den. Han la upp en video på Twitter när demot hade släppts och visade liksom att de som programmerade djura AI när det här spelet förtjänar en löneförhöjning. Och det är liksom en video med typ 1 minut lång video där han bara försöker att köra på de här fåren och han lyckas liksom inte, så att det går inte. Jag har hittat mitt uppdrag med livet typ. Ja, men alltså du kan ju i teorin få fysisk kontakt med fåret. Jag bara ser framför mig hur fascinerande det borde se ut här. Alltså, men du kommer aldrig få en dödsanimation för fåret, om man säger så. Nej, men jag menar bara liksom, du kommer inte kunna döda dem. Alltså, jag tänker mig att de här fåren är som Pikmin, så om du lyckas köra över dem så är det en liten skär som bara... Alltså, för övrigt, inte för att bara byta ämne här, men första gången jag spelade Pikmin 1 och förstod inte att de röda Pikmin inte kunde simma i vatten och körde ner 100 röda Pikmin i sjön. Det var en hemsk upplevelse. Vilken massaker. Ja, verkligen. Alla dog. Det var liksom flera dagar gick jag back där. Pikmin gäller mysigt spel. Ja.
Men där kan man köra bil. Det är jätteroligt med Pikmin 3 till Wii U fram till sista bossen. Som sög, för att bossar suger. Den var horribel. Ja. Det var någon guldgrej, jag kommer inte ens ihåg. Ja, det made no sense. Helt bananas var det. Och det var liksom, innan dess så kände jag att ja, men det här är nog någonting som jag kan tänka mig. För jag hade lånat av en kompis. Och jag hade så jävla roligt med det. Och det var så jävla mysigt. Så jag bara, det här kan jag tänka mig att köpa själv. Liksom, och spela fler gånger. Och så kommer jag till den här bossen. Och jag bara, nej, jag kommer aldrig röra detta igen. Ja, men det är inga Pikmin i Forza Horizon 4. Nej. Så att jag skulle bli väldigt förvånad om man faktiskt kan döda djuren i Forza. Jag tror verkligen inte det. För att de är extremt duktiga på att hålla sig undan. Men jag har spelat Forza 4, Horizon 4 heter det. Ja, alltså det största frågetecknet egentligen här innan spelet släpptes var ju hur faktiskt de här olika årstiderna fungerar. Ja, och det ska jag förklara för dig nu. För hur fungerar, för att, så som det jag har förstått det. Det är en vecka. För som jag, ja, precis. Så som jag har förstått det är att varje vecka byter man årstid. Men när jag testade betan, och det är det här jag också undrar då. För att då var det så här, du gör dig redo för typ vintersäsongen. Och så här, måste jag sitta och vänta tills det blir vintersäsong i spelet? Alltså kan inte jag klara kampanjen utan att vänta på att det blir rätt årstid? Nej. Eller jo, jag menar, du behöver inte vänta menar jag. Alltså det är inte så det fungerar. När du startar spelet så kommer du i egen takt ta dig mellan de olika årstiderna. Så att det är inte baserat på något med det där. Alltså jag tror att det börjar med sommar och sen tar det till hösteventet, sen vintereventet, sen våreventet och sen då är du liksom klar med din initiation i princip. Nu vet du hur det fungerar. Så det är en tutorial? Ja, fast det känns inte som en tutorial. Nej, men alltså så ska man säga så att liksom du får spela igenom alla årstiderna sen öppnar den här live service världen upp sig då. För då antar jag att när du spelar de här olika årstiderna när de byter så spelar inte du med andra spelare än. Precis. Okay. Som jag förstår det i alla fall. Så att sen när man är klar med årstiderna, då öppnar MMO:t upp sig, om man säger så. Ja. Eller vad man ska säga. Okay. Så att det börjar med att du liksom kommer till den här festivalen. Du är inte längre chef för den här festivalen. Mycket tack och lov. Bra. För att, alltså, jag menar, hela konceptet med Horizon-festivalen är liksom redan i sin mest nedstrippade form en ganska bizarr idé. Det finns inget land i hela världen som hade tillåtit massa racerbilar att köra runt helt galet över åkrarna och förstöra alla grödor och liksom krocka med bilar. Men just det här med trean, att nu är du liksom hela den här festivalens arrangör. Ja, men förstå vilket jävla asshole det är att man arrangerar festivalen drama. Och vinner varenda lopp. Tänk vilket dramaskrik det har blivit i verkligheten om någon liksom började anordna en festival eller en racing event av enorma proportioner och bara roffar åt sig alla guldpokaler. Så det är du inte nu, utan istället för fans som var liksom en sorts valuta i trean, så ju fler fans du hade desto mer kunde expandera din Horizon festival. Här får du influence istället. Så att du blir liksom, du gör mer av ett namn för dig själv. Och när du kommer till Horizon-festivalen så säger en av de här arrangörerna till dig liksom att jag tror att det här är nog en racer som har chans att hamna på Horizon-rostern. Och det är det du försöker göra liksom hela vägen i den här, där du tar dig genom de här årstiderna, är att du ska bevisa, du ska vinna tillräckligt mycket grejer och göra ett namn för dig själv så att du hamnar på Horizon-rosten. Och det är då det här liksom, okej, nu är det den här veckan i sommar. Så jag har haft sommar den här veckan som jag har spelat. Och om, jag tror det är 3 dagar, om det är på torsdag eller fredag som de skiftar. Och det är då världen också blir, det är då du börjar dela världen med andra spelare också. Vilket har varit roligt, men alltså en sån grej som att hitta barnfinds. Jag hoppade runt, jag körde runt och så bara, okej, här är en barnfind. Och någon som inte vet, barnfinds är liksom att ett rykte kommer om att det finns en lada någonstans med en gammal klassisk racerbil som du kan hitta. Och så får du en liten cirkel på kartan som du ska leta upp den här på. Och det kan vara rätt knepigt, för ibland är de rätt bra gömda. Så jag körde runt och letade i säkert 20 minuter. Sen så märkte jag att det är en annan spelare som kör runt här helt ändlöst. Så jag skrev ett meddelande till honom och bara, letar också efter den här barnfinder för jag kan fan inte hitta den. Han bara, ja, jag hittar den inte heller. Och så körde vi runt där
i en halvtimme till. Och blev helt galna. Och till slut så, okej, nu hittar jag den. Så skrev jag till honom, jag har hittat den, följ efter mig. Så började jag tuta på honom och så... Kul, man skriver så här, men jag hittade den för en kvart sedan. Och så följde han med mig och så körde jag fram och så tutade jag och så, ja. Så fick vi den båda och så skrev han till mig, ah, tack så jävla mycket nu. Jag kan inte fatta hur lång tid det tog, jag bara, inga problem. Drive safe, och så delade vi på oss. Och det var liksom en sån liten trevlig wholesome upplevelse man fick som man inte hade fått i tidigare spel där det bara är drivatars. För att det är något jag gillar med det här konceptet med att de nu försöker göra, alltså öppna upp världen helt och hållet. För det här är någonting som jag tror redan jag har pratat om från och till ända sedan första Red Dead Redemption kom. Mm. För att om man ser utvecklingen, så GTA 4, det var mer liksom egentligen en traditionell multiplayer-upplevelse. Liksom att man, du liksom skapar en lobby, du hoppar in någonstans och du kan öppna upp så att andra hoppar in. Men Red Dead Redemption var ju verkligen så att när Rockstar pratade om det också, så var det tanken liksom att nej, men alltså, ni hoppar in i en server och sen kan det vara en massa andra människor där. Och i min vilda fantasi så tänker jag, tänk om det typ kan hålla på deathmatch-matcher på den här sidan av kartan medan andra är där, och så kan man liksom sömlöst joina in. Mm. Nu var det ju inte så. Och det kommer även förmodligen inte Red Dead 2 var, eller GTA 5 var. För att, okej, okay, vi ska inte prata om GTA 5s problem med spellägen som man inte kan spela, för att det är helt vidrigt att kunna typ spela tillsammans bara man inte är i den öppna världen. Men skitsamma. Här har de ju faktiskt gjort så att du, inte för att Race håller på liksom i den öppna världen som ni är, men vad jag har sett när jag tittar på gameplay-videos är ju så att när du öppnar ett race så kan du faktiskt välja att antingen köra det med kompisar eller köra det mot drivatars som tidigare, eller köra helt i PvP. Var det en fråga? Nej, det var ett statement, Oliver. Och så säger du ja, precis Jimmy, så är det. Ja. Nej, men alla race, så vitt jag vet, går, så är alla event möjligt att köra både solo, ja, co-op eller PvP. Så att det jag är liksom kör solo, så att, för jag kan inte föreställa mig att inte vinna allting. Så nej, men och sen, eftersom vi har ju kört en del Horizon 3 nu inför 4:an igen. Mm, ja. Och det är så att man spelar online, så alltså det är liksom, det finns alltid en jävel som har trimmat sin bil till absurdum. Så man måste, där springer den lilla Fiaten liksom långt fram, och man själv sitter där med en Lamborghini och kommer ingenstans. Den går i mål så är 30 sekunder för alla. Så att det går, och 30 ju sekunder är långt när man kör liksom 300 km i timmen. Om inte förstås bil, alltså, nej, alltså det, problemet med Horizon med multiplayer, det är ju det att bilarna går att trimma och fixa och ändra och köra så, vilket är såklart kul att man kan göra, men i multiplayer-sammanhang och för någon som inte är bilintresserad och inte riktigt kanske vill ens lära mig så mycket om bilar, så är det inte lika kul som om faktiskt bilarna hade funnits, alltså vara statiska, så att du inte kan ändra någonting mer, utan man får välja en bil och sen så får man bara liksom köra. Det är väl typ det problemet jag har med multiplayer i bilspel överlag. Jag är inte tillräckligt bra, helt enkelt. Det är mitt problem. Jag är sämst. Inte heller. Vad skulle du fråga? Hur är Storbritannien jämfört med Australien? För att jag älskar verkligen Australien, den kartan. Jag tyckte att den är fantastisk. Jag älskar Storbritannien. Jag är... Det alltså, nu får man ju ta allt jag säger här nu med en nypa salt, för att jag fick det här spelet gratis skickat till mig på min födelsedag förra veckan av Microsofts PR-team. Och så det ska man veta, men alltså jävlar vad bra det här spelet är. Alltså jag blir chockad om inte detta är åtminstone topp 5 i slutet av året för mig. För att där är, ja, där, alltså jag är så igår min flickvän går alltid och lägger sig lite tidigare än mig, vilket har varit en ständig fram och tillbaka mellan oss i 10 år, för att jag har varit lite av en nattuggla och hon vill inte sova själv. Hon gillar att somna när jag ligger där bredvid och bla bla bla, så att vi kompromissar fram och tillbaka. Men igår så gick hon och la sig och jag sa att jag kommer om en stund. Jag är inte riktigt trött. Jag ska sitta och spela en stund. Jag känner mig om det här. Det har varit 10 på kvällen. 6 på morgonen tänkte jag, nej, nu måste jag fan sluta. Men hur händer det? Det är liksom inte, där kan man inte säga att det är ett misstag, Oliver. Men, nej, men alltså, det här spelet är så grymt jävla beroendeframkallande. Och det, är så det, alltså man... det är sådär som jag fastnade med förra spelet när det släpptes. Ja. Alltså jag satt hur länge som helst och körde. Mm. Och jag, alltså, jag tror att typ 3 på morgonen kanske så börjar jag känna så här att okej, nu ska jag inte börja sätta mig med nya race, för att om en halvtimme går hennes väckarklocka, för hon har typ 8 alarm.
Från typ 3 tills när hon faktiskt går upp, bara för att hon ska faktiskt gå upp. Och jag tänkte att ifall hon vaknar och märker att jag inte gått och lagt mig, kommer hon himla med ögonen och säger bara, jag sa att jag inte skulle komma och lägga dig. Så jag vill lite ge henne den satisfaction. Så jag tänkte, jag ska vara tillbaka i sängen innan hennes första larm går. Det var ju helt kört, jag var ju typ 3 timmar sen. Och så vid 3-tiden ungefär tänkte jag, okej, okay, en halvtimme till larmet går. Nu ska jag inte signa upp för fler event, utan jag ska bara wrappa upp. Tror inte att jag liksom, för, och så kommer det liksom, okej, okay, ett live-event börjar nu. Forzathon live-event börjar typ i Edinburgh, som är spelets stora stadsmiljö. Edinburgh är så jävla London mysigt. Finns inte. Nej. Var sträcker sig det här spelet? Är det liksom, är det typ delar av Skottland och delar av England, eller vilka delar av Storbritannien är det? Det är inte jättetydligt för någon som inte liksom är, alltså, de har väl tagit lite delar från några, så det blir lite olika miljöer antar jag, och så har de liksom klistrat ihop det på något sätt. I och med att Edinburgh är Skottlands huvudstad, så antar jag att det är liksom huvudsakligen Skottland. Du har dina liksom jättevida solrosfält, du har dina kullar och dina små liksom typ mysiga engelska byar, du har bergiga områden och dina mer skogstäta områden, och så har du motorvägarna och så har du Edinburgh och liksom allt däremellan. Och just det här med att de har säsonger nu, eller årstider, det här spelet gör så jävla mycket för variationen. För att jag kommer ihåg när jag var på vintern första gången. Jag har bara varit på vintern en gång. Så första gången jag var på vintern. Och så skulle jag till andra sidan kartan i princip. Och jag bara, nu måste jag köra runt hela den här sjön. Men så kom jag på, vänta nu, det är vinter. Jag kan bara köra rätt över sjön. Det var hur coolt som helst. Och man känner liksom hur isen liksom spricker under den, och det är bara fast att den aldrig riktigt gör det, för man så kan du så drog Oliver ner till bilen och alla får som följde efter honom. Ja. Alltså jag har ju drömt om ett Horizon i vintermiljö hur länge som helst. Mm. Alltså nu kom ju Blizzard Mountain till Horizon 3, vilket var awesome, men jag vill ju ha ett spel som utspelar sig i Norge av den anledningen att de ska kunna ha snö, men det här, det låter ju bra. Jag var inte alls jättesugen på Storbritannien som ny miljö, för jag kände det kom ju rykten om att Horizon 4 skulle utspela sig i Japan, och jag tänkte det är ju perfekt, det är liksom någonting som inte alls påminner om vad vi har haft förut. För vi har haft Colorado, och så hade vi liksom delar av typ sydväst i Europa. Ja, Japan har ju fungerat väldigt bra också, för de har också väldigt mycket olika klimat i deras land. Ja, ja, jag tänker att köra bil i de så här cherry blossom och grejer. Men alltså, ja. Men det kommer jag ihåg i Horizon 1, när man åkte först genom en höstallé. Det var så jäkla nice. Om jag skulle satsa pengar på vart nästa spelare skulle de våga gissa på ett asiatiskt land. Alltså. Men det skulle ju kunna vara Japan. Var det inte någon sån här typ lista som hade läckt om att Horizon 5 skulle släppas? Och var det inte typ i samband med den man pratade typ om Japan också? Och det var det folk skrattade och tyckte var så kul, att vi är redan på Horizon 5, inte 4 ens var utannonserad. Liksom. Det har jag inte ens tänkt på, men det är absolut möjligt. Jag kan också komma ihåg fel. Men det kanske var ett annat Forza, eller en annan spelserie till och med. Men det är så jag kommer ihåg det i alla fall. Ja, men hade det varit Forza Motorsport så hade de inte pekat ut Japan, för där har du liksom hela klotet i princip. Ja, det blir ju inte, det är ju inte Norge i alla fall, för det känns ju lite för likt Storbritannien. Precis. Men alltså, de fjordarna och de här trånga vägen. Liksom, det känns lite för nära vad vi har haft förut, tänkte jag, men alltså det, så känns det inte alls när jag spelar detta. Det är verkligen, jag trivs som fan. Det kan mycket väl vara mitt absoluta favoritracingspel någonsin, detta spelet. Men det är fascinerande. Jag har 25 timmar och kan inte bärga mig tills jag får stänga av den här jävla podcasten och fortsätta spela. Det är fascinerande hur de har liksom fått monopol på bilspel, skulle jag våga säga. För om man tänker någon typ av hardcore simulatorspel som det finns några så här obskyra varianter på. Ja, det är Gran Turismo och... Ja, nu tänker jag på... Vad heter det? Project Cars. Ja, fast de två, det är icke-spel. Det är, alltså, visst, det finns, ja, men det finns ett gäng som spelar dem, men de är ju inte närheten av Forza-spel. När jag menar obskyra simulatorspel... Är det arcade-racing? Ja, nej, simulator. Det finns ett typ av spel som är typ iRacing och så här. Det är riktiga simulatorhistorier liksom. Ja. Men när det spelar som inte är det, alltså då är det bara Forza som gäller.
Alltså det, för det finns liksom inget annat som håller den kvaliteten. Ja, men det har ju förstört bilspel för mig också. För att jag spelar typ massa Need for Speed, och så fort det kom typ nya racingspel så var det liksom, åh, det är så kul med racing för att det är så annorlunda. Men det är bara det att, och nu tycker inte jag att Horizon-spelen är problemfria i sina upplägg, för att nej. För att jag känner ibland att det kanske i vissa banor ibland lite för lösryckt, och sen just med, du kanske har för mycket valmöjlighet, vilket gör att det blir inte riktigt den här, det är för lätt att kunna göra så att man vinner. Jo, perfekt nivå mellan kvalitet och kvantitet på något sätt. Ja, så men största problemet, eller största vinsten för Horizon är att det känns så jäkla bra att köra bil. Ja. Det känns fantastiskt. Det är helt otroligt hur bra liksom det känns. Den här super, super realistiska körfysiken där det knappt är möjligt att ta en kurva ordentligt. Och så kan du, för att det är det med svårighetsgradssystemet i det här spelet, är hur mycket du kan justera för att göra det liksom så smidigt som möjligt för dig. Det är ju Forzas vinst överhuvudtaget, både på Motorsport och Horizon. Att det Forza har gjort är att de har gjort ett racing-fan av mig som aldrig varit intresserad av det egentligen. Men jag spelade Need for Speed, Most Wanted och de här Hot Pursuit och de gamla då, och Underground, och hade rätt roligt med dem. Men det var aldrig så att jag kände att nu är jag ett fan av racing-spel. Nu, alltså jag dyrkar Forza-spelen nu vid det här laget. Och det, jag kommer liksom från en sån liksom bra position nu att jag blev i princip klar med allt jag ville bli klar med Forza Horizon 3, bara en vecka innan detta kom nu och jag fick spela det. Så att jag var liksom i det här perfekt in the zone för Forza och kände bara, jag vill ha mer, och så kom detta i brevlådan och jag bara och det är sådana små quality of life ändringar de har gjort, som att du nu kan byta bil vart du än är. Du behöver inte åka till du behöver inte åka till någon jävla autoshow för att göra det. Även om det liksom rent sett logiskt visst. Men nu kan du liksom bara stanna på vilken väg som helst och få din bil levererad till dig. Och så att du kan ändra hur du vill. Utan att det kostar någon sorts in-game pengar alls. Jag har inte märkt att det kostar någonting. Det är ingenting som någon säger vet till ju, vi vet ju hur det är med dig och pengar, Oliver. Vi körde nog Destiny 2 tillsammans. Gå till affären och bara säga, åh, jag fick en grej, och jag fick en till och en till och en till. Du bara drog hur mycket pengar som helst, för du bara köpte nya saker, du trodde du fick dem. Så att jag vet inte om vi ska tro på det här. Men alltså det här spelet brukar liksom vara ganska, typ när du fast travel exempelvis, så ser du, okej, det här kommer kosta så här många credits. Men det har inte varit något sånt här, så att det tror jag inte att det gör. Nej, det är bra. De har tagit bort bucket list, vilket jag tyckte var lät jättekonstigt från början, för jag har alltid gillat bucket lists, men de är kvar, det är bara att de heter annorlunda. Det kallas Horizon Stories nu, så det är uppdelat i olika minikampanjer, så att vi har den första man är det där Halo-kampanjen ingår? Nej, det är en showcase. Okay. Så när man racer mot ett tåg eller ett plan eller whatever. Och du racer mot Master Chief? Nej, man racer som Master Chief. Seriöst? Ja, din karaktär byts ut mot Master Chief. Ja, vad kul. Ja, det är lite roligt faktiskt. Det är lite roligt. Det är jävligt coolt, och det flyger banshees och grejer. Oj, ja, fan. Och Cortana, som faktiskt spelas av Jen Taylor, som spelar Cortana, liksom poängterar över de här liksom små mysiga engelska husen man hittar på landsbygden. Bara, antika gamla byggnader, borde folk här? Så det är nice. Nej, men det första, den första Horizon-story man kommer i kontakt med är en kille som producerar film och behöver en stuntman. Okej, så det är lite mer narrativa grejer bakom de här snarare än bara att det är en typ en random challenge. Precis, så att du går dit och sen så det finns 10 kapitel på varje sån här liksom hubb eller kampanj, antar jag. Så att han säger att men vi håller på att spela in den här scenen, bla bla, och vi behöver någon stuntman, kan du köra den här? Så åker man till något ställe och så gör du stuntet som involverar antingen att köra väldigt snabbt eller typ att hoppa över en ramp eller bara, så det är, liksom, det är exakt som bucket challenges. Det är som bucket lists med liksom lite mer av en typ narrativ linje, och sen så möter man en
en streamer som vill sätta upp events som påminner om hennes gamla favoritracingspel. Så okej, nu kör vi Outrun, så man kör en Ferrari nerför ett berg. Eller okej, nu har vi Project Gotham Racing, så nu ska vi köra den här bilen längs de här, alltså, så här gamla racing inspirerade event. Och så har vi Drift Club som handlar om att drifta, och så har vi... Ja, men det låter ju lite som en så här att... Men lite som Horizon 3 var ju att det fanns lite allt möjligt i, och det verkar som de har typ utvecklat det ännu mer, så att det liksom lite... Ja, de har strömlinjeformat lite, och det jag tycker att det är mycket mer överskådligt i... För att det kan ju vara så att jag började spela Horizon 3, körde det i typ 20 timmar, sen lät det vara i ungefär ett halvår innan jag kom tillbaka, men då var jag liksom ganska lost i vad är det jag ska fokusera på nu? Här känner jag att det är mycket lättare att hålla koll, för att varje event är liksom en del av en övergripande serie. Så att, och du går liksom upp i level i dirt racing, cross country, street racing och allt sånt. Så att det är liksom lätt att hålla koll på hur långt man har kommit i varje grej och vad du bör fokusera på sen. Och sen finns det också season exklusiva grejer som du inte behöver hoppa in i om du inte vill, men som finns där baserat på, så nu är det liksom sommar challenges eller race nu då, och det är championships som man kör, och så har man ett extra lager av utmaning på de här, som det kan vara typ att, eller alla hittills som jag har spelat på den här säsongen har varit olika lager av, först så om du när du har gjort alla tre race i det här championshipet. Om du då är på mellan tredje till första plats, första plats mot above average driver tars, så får du en extra credit bonus. Och sen om du kommer först över above average eller highly skilled, så får du en extra wheel spin. Och sen då sista, om du vinner på första plats över expert, så får du en super wheelspin, vilket det är tre wheelspins i en med ännu mer med större chans på legendariska vinster. Och du vinner inte bara pengar och bilar i wheelspins nu, utan det är även kläder, emotes, just det, för att karaktärerna har emotes och grejer. Ja, så du kan ha liksom två aktiva emotes. Så den första är liksom när du står och väntar på att liksom börja racet, och så har du en då när du har vunnit. Alltså det känns som att de har mycket mer linat in mot det här goofiga hållet än tidigare. Jo, men det känns inte nödvändigtvis jättegoofy. Alltså jag vet inte, jag tror att, alltså när man ser typ sin karaktär flossa på typ ett berg, när det är så här typ photo opportunity, det ser rätt så roligt ut faktiskt. Jag bara tänker om en snubbe liksom har typ vunnit ett festivalrace, så kan jag tänka mig att liksom lite dance moves är... Okej. Jag hade aldrig ställt mig och dansat. Men sen finns det ju liksom fjantigare emotes än andra, och liksom man kan klä sig lite töntigt med typ guldbyxor och grejer. Jag håller ju min karaktär ganska liksom ganska normal. Jag tar inte på mig någonting som jag inte hade kunnat ha på mig i verkligheten. Bara mankinis för Oliver. Ja, precis. Precis. Nej, så att det är... Alltså, jag hade kunnat prata om det här ännu längre, för att jag tycker det är hur jävla bra som helst. Det är hur bra som helst. Det är kul, för att man... Alltså, det som man kände efter Horizon 3, så bara, vad ska de göra härnäst? Du vet, ja. Det blir alltid det här, vad gör man sen? För att det... Men jag tycker ändå Horizon är ändå en spelserie som ändå lyckas med. Varje nytt spel har de ändå... Det känns inte bara samma gamla. Utan Nej. Det känns faktiskt som att det är ett ny del i serien. Först att de ändå kommer ganska liksom konsekvent. Ja, det har varit varannat år, så att ända sedan det första kom. Så att det är kul. Det är kul att det är så... Ja, det är riktigt kul. Det är bara sprudlar och spelglädje i det här spelet. Jag tycker, jävla roligt. Jag tycker synd om Electronic Arts och Ghost. Just det, ja. Men det har inte gått så bra för det spelet. Nej, jag får se när Need for Speed kommer tillbaka. Alltså jag skulle vilja ha en reboot på Need for Speed Underground. För jag vill kunna pimpa mina bilar med fucking lysrör under dem och grejer. Det hade ju snarare varit ett skönt med ett spel som inte var öppen värld i så fall. Ja, alltså det hade kunnat vara som Underground 1, så att du kör bara race på race på race.
Ja, men det har varit då nice. Hade man kunnat. För då hade du inte tävlats mot deras. Nej, precis. Nej, men jag tror ju om EA bestämmer sig för att ett nytt Need for Speed ska utvecklas och om det skulle vara Underground igen, då tror jag att de bestämmer att det ska vara ett öppet värld, en öppen värld. Jag tror liksom att de känner att det är typ som ett krav. Skulle jag tro. Ja, det så kan det vara. Ja, men så för att avrunda först, det enda två grejerna jag inte gillar med spelet just nu är att jag dels tvingas välja mellan 4K och 60 fps. Och jag menar, det är en sån jävla ilandsgrej, men jag älskar 60 fps. Men alltså jävlar, vad mycket snyggare spelet är i quality mode. För att det är inte bara upplösningen som buffas, utan även effekter, skuggor ser mycket bättre ut. Så just nu, jag tror jag kör de första 20 timmarna med 60 frames per second och sen bytte jag till quality, vilket var lite jarring i början, men nu är liksom bara asfalten är så snygg, skitsnyggt spel. Mm. Och sen att skill och perk-systemet är lite konstigt, för att nu är det per bil. Nu är det per bil, precis. Så att de perks jag har applicerat på min McLaren P1 kommer inte liksom gälla för min Lamborghini Huracan. Vilket känns lite konstigt. Ja, men jag känner att Horizon är ett spel som inte har behövt ha perks. Nej. Jag har ändå hållit mig till typ en bil nästan hela. En bil till, alla racer man kan liksom välja vilken bil som helst här. Eller så. Mm. Så har jag nästan hållit mig till en bil, och det är ju min Jag har ju liksom min favorit S2-bil, jag har min favorit av S1-klassen, ja. och jag har min favorit buggy och min dirt racing och bla bla, så att det är ju, behöver inte vara ett problem, och jag har mycket mer skill points än vad jag liksom har att göra mig av med egentligen. Jag tror att typ 90 oanvända, så att det är inte det att man inte får tillräckligt för att faktiskt bygga ut de bilar man vill bygga ut, men det känner jag, det är lite överväldigande liksom att tänka på det, så att det. Men sen så, alltså jag använder ju knappt skill points i de föregående spelen ändå, så att det är bara så här nitpicks. Det är, jag har kollat lite recensioner och grejer. Det här spelet, jag tror det är högst rankade Forza-spelet i hela seriens historia. Och jag tycker det är grymt välförtjänt. Jag älskar spelet verkligen. Mm, ja, kul. Så jag ser fram emot att spela mer sen nu. Kul. Jag får spela imorgon. Jag har tagit upp PlayerUnknown's Battlegrounds igen. Efter att det kommit ut i 1.0-versionen. Och jag har hållit på att spela nu i några veckor och bara gett mig fan på att jo, jag ska gilla det här. Du och Robin har spelat en del. Ja, och det är liksom så här, vad ska man säga? Det är frustrerande roligt, tror jag kan beskriva det bäst som. För att det är många gånger skittråkigt, och andra gånger så får man liksom en kick och bara så här, nu jäklar går det bra. Men det är liksom, alltså om jag ska säga att om jag skulle välja ett liksom Battle Royale-spel, alltså om jag skulle välja mellan Battlegrounds och Fortnite, så tycker jag att Fortnite är det bättre spelet. Jag tycker Fortnite är mycket roligare. Ja, utan tvekan. Men det är någonting med den här mer militärinriktningen och liksom att det är stöpt ur DayZ-formulan som gör att det är tilltalande på något sätt. För att det är inte lika, det är mer taktiskt på ett annat sätt. Det är liksom, det är lite långsammare än Fortnite. Och just det att större också. Ja, och sen så, fast det finns, nu finns det en lite mindre bana. Okay. Så att men det så att jag och Robin har spelat väldigt mycket nu och försökt liksom bli bättre på det, och det är så frustrerande emellanåt att vi hamnar hela tiden i situationer där vi blir omringade, eller liksom att vi liksom, vi ser inga människor, och sen kanske man ser någon framför och börjar skjuta på dem lite, och då kommer någon i ryggen. Alltså det händer så ofta, och man liksom bara säger, det finns ingenting vi hade kunnat göra där. Liksom, vad ska vi göra? Någon kom i ryggen. Liksom, tur för den. Så att spelet liksom baseras ändå på en hel del tur. Att man måste ha lite flyt på banan. Men alltså, det känns som... Ursäkta, nu avbryter jag. Men jag vill bara... Alltså, när vi spelar, och särskilt din spelstil är ju väldigt så här, man är passiv, man liksom kollar sig båda håll innan man går över vägen. Den typen av liksom... Förhållande... Jag kan inte ens prata då. Förhållningssätt till strategier, i alla fall den känslan får av att hur du spelar det. För att det är ofta så det blir liksom att vi tar det väldigt försiktigt, vi tar skydd hela tiden och vi tar det långsamt fram. Och jag känner att de som verkligen älskar de här spelen, det känns som att
De är sådana som hoppar in och verkligen satsar hjärnet, och om de dör så dör de tidigt och då känns det inte lika jobbigt att dö. Ja, nej, men alltså det blir så att man, när man blir mer van med spel så spelar man, alltså jag och Robin, vi spelar ju mycket annorlunda nu än vi gjorde för 2 veckor sedan till exempel. Okay. Så att vi också tar mer risker och så här, vilket gör att vi dör mycket tidigare och sånt. För att ja. Vi liksom hamnar i den situationen att vi måste lära oss hur vapnen fungerar fler gånger än att man liksom har spelat 20 minuter och sen råkar skjuta, utan man måste liksom vara med på G. Men det som är, jag tror, hemligheten i Battlegrounds för att bli riktigt bra på det är att verkligen kunna positionera sig. Att det är det viktigaste, och liksom att man måste hela tiden ha... För liksom, inte för att positionering inte är viktigt till exempel i Rainbow Six eller Halo, där är också väldigt viktigt att liksom veta exakt hur banan fungerar och vad man ska vara och hur liksom man ska tänka, men det är så mycket mindre skala och det är mer action hela tiden. Medan i Battlegrounds så är det så att, alltså, det är så många variabler man måste tänka på hela tiden. Så, liksom, de här sakerna kan gå snett. Det kan komma något, som hända någonting helt oförutsett som man absolut inte kan räkna med, och då kan det vara kört. Så att det får man jobba väldigt mycket med positionering, men jag och Robin, det som är enkelt för oss är att liksom vi båda är intresserade av den här typen av spel, och liksom vi har spelat H1Z och DayZ, så att vi kan spela av varandra ganska bra. Så vi behöver liksom inte ha så mycket liksom kommunikation på det sättet. Vi kan liksom se varandra på raden och kunna positionera oss utifrån varandra. Så det är ganska skönt. Men just det här att nu har vi liksom... För att ofta tänker vi så här, hur fan, varför blir vi omringade? Varför hamnar vi i de här situationerna hela tiden? Och sen så när man dör så får man ju se liksom... Då får man följa den som dödar ändå, som man kan liksom se. Och då liksom försöker man liksom studera så här, hur spelar de här? Och ibland är det bara så att hade vi stått så där så hade vi blivit skjutna på en gång. Så man förstår inte vilket flyt de har. Liksom. Men... Det största problemet fortfarande med Battlegrounds är ju det att det känns inte tillräckligt bra att skjuta. Det är ju liksom, man kan inte helt och hållet lita på vapnen ordentligt, för att ibland, alltså, det är bara så här, jaha. Känns väldigt wonky. Ja, väldigt, och liksom Fortnite känns väldigt bra att skjuta, och därför tycker jag att det är skitsynd att inte Treyarch hade en öppen beta på Black Ops 4 på konsol. För att jag hade jättegärna velat testa det Battle Royale-läget, för att vad jag har hört vad folk har sagt, det är som Battlegrounds fast det känns bra. Ja, men det är det jag har hört, men också. Det är, liksom, det är vad jag vill att Battlegrounds ska kännas som, att det ska spelas. Liksom. Och nu tycker jag att Battlegrounds är kul emellanåt. Men liksom igår kväll hade vi så jävla dåliga runder hela tiden, så det var bara så här, så jag hade bara stå och slänga ut Xbox inom fönstret och aldrig spela med det igen. Liksom, det var så jävla irriterande. Det var liksom, vad man än gjorde så gick det bara fel. Men det är liksom, det är småroligt. Jag känner liksom att idag nu när jag spelar med Robin lite tidigare, så kände vi liksom att vi börjar nu bli bättre. Vi börjar kunna liksom räkna i olika situationer vad vi kan göra och liksom agera därefter, att man inte liksom blir helt låst. För sen är det så också, kontrollen är så... Den är liksom till den grad komplicerad att man fumlar med kontrollen när man blir nervös. Eftersom man träffar inte på folk hela tiden. Utan man säger, åh nej, nu siktar jag. Nej, så där kunde man inte göra. Nej, så funkar inte här. Så bara, åh nej, nej, lägg dig inte ner, gubbjävel. Nej, kan inte upp granaten. Så bara, byt vapen, ladda om. Så att man får ju slåss på det sättet hela tiden. Med bara en sak också om att det finns två olika sätt att sikta in med vapnen med LT. Ja, just med att du klickar en gång för att komma in i första person och håller in den för att liksom... Ja, för att eftersom man kan blanda tredje och första person, så att det är väldigt diffust. Men ja, alltså det är liksom... Det är väl, det har varit vårt tidsfördriv mer eller mindre nu, snarare än att wow, vad kul det är. Jag tyckte det var intressant vad du sa om estetiken, att du gillar det med spelet kontra Fortnite, för att jag hatar verkligen estetiken i... Ja, men det handlar inte bara mer om det estetiska, utan också systemen som ger av det. Att det är liksom stöpt ur DayZ. Det är liksom det här lite mer militaristiska, det är lite långsammare, det är inte så cartoony, det är liksom, man har attachment och så, det är liksom så här, för det kommer ju först och främst ifrån Arma, som är ju verkligen så här hardcore militärsimulator i princip. Och jag gillar ju Fortnite också, men liksom det är just den här att det... Jag skulle egentligen vilja ha H1Z1 helt och hållet. Inte det Battle Royale-läge de kom, utan det spelet som de kommer lägga ner nu i oktober. Det som var så här survival-spel med basbyggande och grejer. Det är det jag egentligen vill spela. Men alla tycker jag att det är roligare. Fortnite har inte en särskilt snygg stil, tycker jag inte. Men det har en stil. PUBG är alltså... Om jag kollar på omslagsbilden de har. Det är typ det fulaste jag någonsin sett till ett populärt spel. Och även loggan är hur jävla ful som helst. Jag tycker att det har ingen stil. Överhuvudtaget. Nej, men precis. Det är liksom ett anonymt militärspel. Liksom. Du har ju din dude på framsidan. Ja. Så, så är det ju. Det är ju liksom, det är vad det är helt enkelt. Och det är ju där spelet kommer ifrån också. Ja.
Så det ska man väl kanske inte... Men det känns i alla fall betydligt bättre just nu än vad det gjorde när det släpptes på Xbox One. För att det var fan, det var till och med svårt att gå in genom en dörr. För att det var liksom så här, det kändes bara som att delay i knapptryckning och allting. Det var horribelt. Men nu är det i alla fall spelbart. Ja, nu känns det bara wonky att skjuta. Ja, nu liksom, nu kan du gå in i dörrar, helt okej. Ja, men det är också mycket bättre. En ny milstolpe. Ja, verkligen. och sen släpptes Hollow Knight. Släpptes igen. Jimmy, berätta om det här spelet. Jag har aldrig hört talas om detta. Nej, inte alls. Alltså jag bara säger, för att det är väldigt ovanligt att jag liksom sätter mig och spelar ett spel som jag, det är knappt 3 månader sedan jag satt och spelade det, och sen har jag suttit och gjort exakt samma sak igen på en annan plattform så här liksom efteråt och fortfarande har lika kul. Alltså jag bara känner så här, Hollow Knight är utan tvekan ett av de bästa spelen som någonsin har gjorts. Alltså det är helt otroligt. Och jag känner liksom typ att när jag startar spelet igen och bara liksom sögs in i den här världen igen och liksom bara hur den liksom upplevs, jag känner bara, när folk har liksom beskrivit Super Metroid, liksom man läser liksom texter och så här, och hur Super Metroid kändes för dem, och jag spelade Super Metroid mycket senare, jag tror jag klarade det först på Wii U liksom första gången, så det var liksom, jag gillar Super Metroid, men det var liksom inte så här the revelation, eftersom ja, det har hänt saker sedan 94. Det har hänt saker. Precis, men det här spelet är verkligen så här att jag känner mig helt, helt inne liksom i kände det. Du så direkt i spelet? Nej. Eller hur många timmar behövde du för att komma in i det här, alltså jag tror att... modet? Jag har nog spelat nästan 2 timmar, tror jag. Ja, det är det jag tänkte fråga dig nu, Johan, för att du har också testat det här nu. Så känns det som världens bästa spel någonsin? Jag har spelat ungefär 2 timmar och jag känner att jag vet inte vad jag ska göra. Jag känner inget driv framåt. Alltså det, jag känner inget sug för att fortsätta spela heller, men jag tycker jag tror det svåraste med Hollow Knight är de här inledande fasen, för att först du har typ inga förmågor, vilket gör att det är svårare för dig att ta dig runt, och sen så det man ska satsa pengar på att köpa direkt, det är liksom så att man får den här lilla markören så man ser vart man är på kartan. Ja, jag har köpt alla saker att köpa. Ja, så det är liksom, det är där man måste börja, och sen så tycker jag att kartan är rätt så bra utformad, liksom man ser ganska tydligt vart man inte har varit. Men hur får man nya områden på kartan? Du får ju gå och utforska där vart du inte har varit, helt enkelt. Det är det man får leta efter, helt enkelt. Byggs det på automatiskt att man måste leta upp den där snubben om och om igen? Nej. Nej, nej, nej. Nej. Du går själv. Du utforskar kartan som du vill, och sen så kommer du komma till områden där du vet att nej, men här kommer du ingenstans, för du har inte någon förmåga eller någonting sånt. Och sen får du gå till något annat ställe du inte har varit på. Jag har ju gått jättelångt ut ingenstans. Det blir ingen ny karta. Jo, ja, okej, du menar så. Ja, du måste hitta gubben och köpa kartan. Ja, då så. Ja, det måste du göra. Jag förstod inte det riktigt. Ja, det måste man göra. Så det är väl kanske lite dumt. Men annars ja, men, så liksom det... Ja, men då fattar jag lite i alla fall. För att hur de har byggt upp den här världen också. För att nu har jag kunnat fokusera lite mer på loren när jag liksom känner till spelet mer. Och det är liksom, alltså... Alla delar de har byggt upp i spelet, de liksom, det hänger ihop så snyggt så att man liksom, man kan se... Alltså man kan se liksom i spelet liksom bakgrunder att där är någonting som man har varit inne i tidigare, eller liksom som det finns en stor stad liksom i spelet och det regnar hela tiden där. Jo, det är för att den liksom är byggd under en sjö som är ovanför, så att liksom det finns en logik i hur den är strukturerad, så att man liksom sätter ihop de egna liksom punkterna i huvudet, så man, alltså det liksom, det känns som det här är en plats som existerar, vilket är helt, alltså det är helt otroligt. Jag tycker bara att det här spelet är så himla bra, och nu har jag liksom spelat, jag är typ 10 timmar snabbare nu än jag var på Switch, eftersom jag liksom känner till vissa vägar man går. Jag har inte dött alls lika mycket den här gången som jag gjorde tidigare. Och liksom att jag bara, det är liksom det enda spelet jag tänker på i princip. Jag är såhär bara, vaknar på morgonen, har ingen skola, bara sätter mig och spelar lite Hollow Knight, tar någon boss. Och jag, nu är liksom, det finns flera ställen eller områden som jag varit på nu som jag inte var på Switch-versionen än, för att jag inte kommit dit. Så att det är liksom, jag upptäcker liksom nya saker hela tiden. När man kommer till ett område och bara, här har jag inte varit tidigare. Och man liksom bara typ hungrar efter att utforska det här stället och bara, vad kan jag hitta här liksom? Jag gillar bossfighterna, eller så här. Jag har väl träffat en stor boss och så typ ett par små, tror jag. Och det funkar liksom att man kommer in i en sorts rytm med hur man ska göra. Sen att jag är korkad och inte fattat att man kan sätta sig på parkbänkar för att inte behöva börja från allra början av spelet varje gång man dör, i en annan historia. Men det är också en sån här sak som fick spelet och det blir ganska mycket trevligare. Ja, men det förstår jag. Bara springa från samma utgångspunkt att det är ju en som helst galen. Alltså, de brukar sätta de här parkbänkarna ganska bra,
till. Ja, och sen det finns vissa områden där man får dörr på en boss och får du springa en bit. Men sen när du har liksom låst upp också så du får en markör på kartan varje gång du hittar en ny parkbänk, så kan man ju liksom ofta planera lite i alla fall så här, vart man ska för att det ska bli. Och sen har den här Dark Souls-grejen att du liksom låser upp genvägar genom kartorna så att du liksom kan slå upp nya väggar och sånt när du kommer från rätt sida. Så att det gör också att man liksom, kartan, vad ska man säga, blir mindre för att du kan liksom ta dig lättare överallt. Och sen finns det också ett fast travel-system sen. Jag vet inte om du har träffat på det. Jo, det finns ett tågbana. Så att jag är helt lamslagen när jag spelar. Jag bara tycker det är så bra. Det är helt sjukt hur bra det är. Så att det är kul att det har kommit till alla plattformar. Så att nu, det finns liksom ingen ursäkt att inte spela det, tycker jag. Och speciellt om man gillar typ Metroidvania, så är det liksom så här insta-buy. För att det är liksom, jag ser ingen anledning till varför man inte ska spela här. Jag kan skriva under på att det är ett bra spel. Jag har inte kommit jättelångt, men jag har kommit en bit och jag tycker det är kul. Så att jag håller med att om man gillar den genren så kan man absolut spela Hollow Knight. Alltså jag har ju typ spelat totalt 40 timmar nu av det i år. Så att på båda Switch och här. Så att det är riktigt nice. Jag ser fram emot dagen då jag inser också att det är ett av världens bästa spel någonsin. Dit jag inte riktigt kommit än. Alltså det är så bra. Det är så bra. Det släpptes ju en ny gameplay-trailer på Red Dead Redemption 2. Kan inte det spelet släppas nu snett? Alltså, jag är fortfarande när jag kollar på den här trailern och jag liksom känner ingen hype. Nej, men det är inte trailern som har gett mig sugen. Det är alla vad folk som har spelat det berättar om det. Jo, jag vet. Och det är liksom så här. Ja, det kan vara blandning av den vanliga typ pressöverdriften där man spelar typ 10 minuter eller liksom en timme av någonting och känner liksom att wow, det är amazing, och sen så slår man ut det på en 40 timmars lång resa och så är det inte lika kul. Men av trailern att döma, när man tittar liksom på och vad de har sagt att de skulle vilja göra, lyckas de med det här att liksom att världen ska vara mer organisk och att det här att det handlar inte om att leta questmarkörer utan att du liksom du lever in i världen och saker händer dig. Det är lite den här filosofin som egentligen Breath of the Wild levde sig igenom. Var det att du jagar inte en markör på kartan, även om nu fanns det ju sådana i Breath of the Wild, men inte till den gränsen, inte Assassin's Creed-nivån. Inte till den graden, precis. Nej. Så liksom blir det så att istället för att du hela tiden jagar en punkt på kartan så faktiskt så går det genom världen. Och det är lite så jag känner liksom att det är den här filosofin de kör med. Och lyckas de med det och får det att kännas bra, och för det här var ju någonting som de även med första Red Dead Redemption var, att det var de här eventen som kunde hända. Och liksom, och det var ganska nytt på den tiden när Red Dead Redemption 2 kom, liksom att det var någon som blev rånad och sådana grejer. För det pratar de också om. Och det här är ju en vidareutveckling med det. Och liksom Då är det liksom en värld man kan leva sig in i, och lyckas de med det så är det ju skitbra. Sen så finns det ju en annan mest som jag oroar mig över, eftersom det är ett Rockstar. Och det här tänker jag liksom jämföra med till exempel, jag tror min favorit öppen värld liksom AAA-spel den här generationen, det är Witcher 3. För jag kände liksom att det var verkligen lätt att leva sig in i den världen som Geralt, och liksom att det är också precis som Hollow Knight, kändes som att det var en riktig plats. Och det som talar emot Rockstar här, och det är inte för att jag inte gillar Liberty City i GTA 4 eller Los Santos i GTA 5, men det är det att karaktärerna runt om är ofta karikatyrer av saker, vilket gör att det känns som att det går inte riktigt att ta det på allvar på det sättet, om ni förstår vad jag menar. Vilket gör att det blir liksom så här, inte för att jag inte kan leva in mig i det, men jag kan inte leva in mig på det sättet jag kanske vill göra. Och jag känner att det här spelet liksom, jag skulle verkligen bara vilja kunna supas in i den här atmosfären. Vilket det ser ut att ha den atmosfären, men sen vet jag inte om jag kommer liksom dras bort därifrån för att karaktärerna kommer kännas som karikatyrer, om man säger så. Så som jag har förstått det så kommer inte karaktärerna vara lika liksom färgstarka och överdrivna i det här spelet som typ GTA 5. Men sen så har inte jag ett problem med det här, liksom att karaktärerna i Rockstar-spel många gånger är som en sorts satir på en viss stereotyp. Jag tycker att det är vad Rockstar gör så jävla bra, och det är en av de största anledningarna, tror jag, till att jag minns typ alla karaktärer i de här spelen, medan jag
glömmer alla karaktärer i andra open world-spel. Jag är inte orolig för att för just den biten. Det jag tycker är mest spännande och det som jag tror, alltså det jag är mest sugen på för att se ifall de har lyckats med och som jag tror kan vara det som är svårast att få det bra, är just det vad de gör med AI i det här spelet. Att så som många journalister som har spelat och pratar om det är liksom tydligen att NPC:er kommer liksom interagera med dig och minnas dig baserat på vad du gör. Och att de har liksom sina scheman och inte bara det att de går i en rutt utan att de lever liv liksom. Och att just att du kan prata och interagera med alla NPC:er i spelet. Mm. Det är helt sinnesstört ifall de har gjort det på ett, ja, på ett trovärdigt sätt. Ja. För att NPC:er i andra spel är ju liksom, det är ju bara NPC:er, de är bara där för att ge illusionen om att det här är liksom en levande värld. Och det fanns ju vissa grejer man kunde göra med i GTA 5 redan, som att du kunde trycka på en av D-pad-knapparna för att liksom slänga ut en random kommentar till folk du gick förbi. Och sen så kunde det leda till en konfrontation. Jag tror att jag gick fram till en gubbe som fiskade i GTA 5 som Trevor och sa typ howdy, och han bara vad fan glor du på? Och jag bara vad är ditt problem? Och sen så blev det en fistfight och det liksom hände organiskt i storyn eller i världen bara baserat på AI-system, och det var jävligt coolt. Men här då liksom att du kan gå fram till vilken NPC som helst i era spelet och hålla inne, jag tror det är en av bumperknapparna, och sen så får du olika kommandon på face-knapparna som sen då liksom kommer ha, ja, men att du kan liksom gå till en NPC och göra något med den NPC:n och prata med honom och sen så senare i spelet återvända till just den NPC:n och han minns dig. Ja, alltså det är frågan hur det här kommer att de har spelat. Jag vet inte ens hur det är möjligt liksom. Men sen de har, vad har de, jag tror det är mot de spelar var typ en och en halv timme eller två timmar. Precis. Så det är ju frågan hur det kommer. Hur kommer det se ut över en hel kampanj, om man säger så? Ja, och det är det jag menar med att det är det jag tror det kommer bli svårast för dem att förverkliga, för att det är ju uppenbarligen deras ambition att få detta att fungera på ett bra sätt. Men just det också liksom hur djur i spelet beter sig, som att pungråttor kan låtsas vara döda. Mm. Ja, men alltså, jag hoppas ju verkligen liksom att de höjer liksom ribban för ett open world-spel. Alltså det är för att nu, för att seriöst, man är ju jävligt less på Ubisoft-modellen, ärligt talat. Ja. Men det är ju den som har varit liksom, alla som har gjort open world-spel, i princip alla, går ju efter den formulan. Och den har liksom spelat ut sin rätt. Även de börjar överge det nu, för så som jag förstår så är Assassin's Creed Odyssey också mer åt Breath of the Wild-hållet genom att du ska inte jaga markörer, utan du ska faktiskt spela i världen. Du ska faktiskt föra i världen. Så det är ju väldigt skönt att man börjar köra på den filosofin istället för att det är ju, det tar ju faktiskt en ut den ur upplevelsen när man hela tiden kollar på kartan och säger där är markör, dit ska jag gå, och sen så liksom, då går man dit. Ja, men det är därför Breath of the Wild fungerar så jävla bra som det gjorde, för att det kom liksom i en tid då open world-spel var 13 på dussinet och alla fungerar på snarlika sätt. Och här är ett annat open world-spel som inte alls fungerar så, och du tvingas förhålla dig till världen på ett helt annat sätt och faktiskt vara i världen. Mm. Inte i kartan. Mm. Och där är något. Och tittar man på Witcher 3 till exempel, som egentligen hade också markörer i sig, man kunde välja markören och sånt, men där tyckte jag att världen var så bra uppbyggd så man levde in sig i den i alla fall. För att det kändes inte som en kuliss som Assassin's Creed ofta gör, att det är liksom, det är kanske en lekplats för dig som du bara får hoppa runt i, snarare än att det är faktiskt en, liksom, en riktig värld. Mm. Medan Witcher 3 var, alltså inlevelsen i den är ju liksom, är ju helt otrolig, tycker jag. Mm. Ja, verkligen, verkligen. Så att absolut. Har ni sett det här Thronebreaker? Nej. Som kommer från Witcher-utvecklingen. Thronebreaker, typ The Witcher Tales eller något sådär. Det ska typ vara någon sån här singleplay-kampanj med typ Gwent-grejmojerna som ska typ ha jättemycket story och sånt i sig. Så jag fick typ så här instant hype på det. Och jag tyckte inte det som Gwent. Jag såg någon CG-trailer för det. Eller någon sån här förändrad grej. Och det sa inte så mycket om spelet. Jag förstod inte riktigt vad det var, men jag antog att det var ett Gwent-spel. För det kan inte vara
Det kan inte vara ett liksom riktigt Witcher-spel. Nej, alltså de, det släpps igen i december. Ja, men de har ju liksom en de har en karta som är ganska så här fin målad grafik liksom, som man får gå runt på. Sen så går man och gör olika uppdrag och sånt. Och det är riktig story. Och jag säger, klart jag vill ha mer story i Witcher-universumet. Skit, jag är ju en Gwent där. Jag ska fast spela det. Liksom, vad fan, det kommer från ingenstans. Jag hade ingen aning. Nej, jag vet inte. Ja, men jag hade aldrig talat om det innan de bekräftat. Och nu kommer det i december. Ja, mer Witcher stories. Fuck yeah, säger jag bara. Ja, det alltså... Wow, wow, säger jag bara. Det räknar man inte med. Nej, verkligen inte. Men så ingen får tro att jag ser fortfarande fram emot Red Dead Redemption 2. Det är bara det att de här trailersen har inte riktigt gjort någonting för mig. Nej, men alltså det har inte gjort så mycket. Det ser ut ungefär vad jag förväntar mig att det skulle se ut. Jag vet, men du går inte och skjuter folk och bla bla. Och det är väl typ det som är lite tråkigt kanske, att det, så här, det ser ut som man förväntar sig att göra. Men sen så tror jag också när man sätter sig och spelar det så är det en annan grej, va? Men det är ändå. Det är så här, jo, att... men jag känner att du kan liksom inte riktigt förmedla storheten med ett sånt här spel i liksom en 3 minuters trailer. Du måste liksom spendera 56. Ja, du måste spendera liksom en väsentlig tid. Jo, men samtidigt i den här världen. Man kan ju göra trailers som griper tag i en. Jo, det är klart. Men sen vet inte jag om jag kanske inte tycker om den här liksom varianten de har kört sen GTA 5 med den här liksom rösten som berättar i det här spelet. Nu öppnar vi upp en, nu pitchar vi spelet det är ju så det fungerar då idag med marknadsföring. Man måste verkligen liksom visa exakt vad man har förväntat sig. Alltså, jag vill ju ha en riktig cinematisk trailer som får mig edge on my feet, alltså. Ja, edge of my seat. Edge man. On my feet. Ja, men mina fötter är speciella. Ja, jag älskade ju med GTA 4. De släppte några så här typ cinematiska trailers och sen så släppte de spelet. Jag tror inte de visade något gameplay överhuvudtaget på det spelet. På GTA 4? Det var jättespännande. Ja. Du sa GTA 5. Ja, jag menar GTA 4. Mm. GTA 5 visar de ju ungefär som de har gjort. De är inte lika återhållsamma som de var för längre Rockstar. De är fortfarande lite kryptiska och de flyttar fram lite datum, lite hu och hå. Men de har släppt lite på att vara liksom hemliga och sådär. Men tänk att det här är första generationen vi förmodligen inte kommer få ett GTA på. Det hade chockerat mig om vi får ett GTA den här generationen. Ja, precis. Men alltså, förmodligen, vi kommer inte... Alltså, första generationen sen någonsin. Men liksom, Det var ju dock att GTA 5 slog inte igenom ordentligt på riktigt förrän då när PS... Fast det slog ju alla försäljningsrekord. Jo, och sen så slog de dem igen på, ja, på typ PS4 och PC. Ända sen GTA 5 har släppts har det varit på 10 topplistan på NPD. Ja. Det kostar, ifall man ska köpa det nu så kostar det fortfarande så här 400 kronor. Nej, jag har varit på rea nu på Xbox Live. Ja, ibland. Det betyder 150 men det är inte så ofta på rea. Men det är som jag köpte det på PC på rea. För jag och kusinen skulle försöka spela multiplayer, men det gick ju inte. Nej, det är multiplayer-läget suger. Herregud. Jag sa jag och sen glömde jag vad jag skulle säga. Men jag tror det, eftersom det släpptes en port så relativt kort efter. Ja, GTA 5 kom ju ut samma år som nya konsolerna kom. Ja, så blev det nästan som att det var lite av nästa konsolernas också. Jo, fast ändå. Men jag tror inte. Också bara handla lite om att spel tar längre tid att utveckla idag än vad de gjorde för 10 år sedan. Alltså, ja, det gör det. Beroende också på vad man prioriterar. För att jag vet inte så här, om jag någonsin hör någon på Rockstar säga att det är dyrt att utveckla deras spel och de fäller några krokodiltårar över det, så ska jag peka på att ni hade inte behövt animera en hästs pungkulor storlek beroende på väder. Men det är det de gör. Ja, men de liksom gör grejer som inte gjorts förut. Nu säger inte jag att de klagar, men det är totalt onödigt. Alltså det är liksom så här. Nej, men det är inte onödigt. Vet du att just det här att det är... man kan inte gnälla kulorna. Man kan inte gnälla att det är dyrt och sen göra saker som inte behövs. Nej, men alltså just det här med att kulorna växer och krymper baserat på temperaturen. Det har ju blivit en enorm grej på internet, vilket givetvis är positivt för dem. Ja, jag vet. Så det är sådana detaljer som sånt är ju jätteviktigt. Alltså, har du någon gång känt liksom behovet av att fan, det här spelet hade gjort sig jävligt bra med pungkulor som kan ändra storlek?
Nej, men nu när det finns så kommer jag aldrig vilja spela ett spel med en häst som inte har krympande punkhjul någonsin igen. Det är så det fungerar. Alltså, det är som, nu, jag har aldrig tänkt på att jag vill ha vibrerande triggers förut och sen spelar jag Forza 5 och nu vill jag aldrig spela ett racingspel utan. Det roligaste är att det här har jag faktiskt tänkt på när vibrerande triggers och jag tänker inte på vibrerande triggers längre så att jag bryr mig inte om de existerar eller inte. Ärligt talat. Jag älskar det. Men det, alltså, det, Rockstar gör det att de skapar nya grejer som inte har... Jag tror inte att vi kommer få se att någon annan studio animerar punkkulor i sina spel som ändrar storlek beroende på temperatur. Nej, efter det här men spelet. Jag lovar dig att folk kommer sitta där i kommentarsfälten när nästa Assassin's Creed släpps och de bara har ni gått extra mile och gjort krympande punkkulor? Nej, men alltså... Det får ju en ripple-effekt. Ja, men har du inte sett, Oliver, att man kan faktiskt klättra på snoppar i Assassin's Creed Odyssey? Hur har sett? Ja. Det var då jag förespråkade. Så att det är liksom... Ja, men ändå. Alltså. Nej, men just det att vi ens vet att det finns växande punkkulor och att vi pratar om det är liksom bevis nog på att det har liksom betalat sig redan. Men jag känner så här, det är också bevis på att man inte ska gnälla att spelutveckling är dyrt om man lägger pengarna på onödiga saker. Nej, men alltså nu tror jag inte Rockstar gör det för att de tjänar så jävla mycket pengar. Nej, men de sitter i en sån... Om det är någon som sitter där och gnäller, då bara, punkkulorna hade inte behövt ändra storlek. Om inte man kan köpa ett sto i det här spelet och den inte kan brunsta, då är det no buy. jag tror inte att just ifall man har tagit bort punkkulor-grejen i spelet så hade det nog inte blivit så mycket billigare att producera heller. Nej, men alltså, om man har en onödig animationsgrej så många tror inte att det finns. Ja, alltså Rockstar sitter också i den väldigt privilegierade positionen att de kan göra de här grejerna. För det har ju varit en grej som är ett problem med branschen överlag och som man ofta diskuterar om för att, och speciellt det här med Telltale-problemet, det här med att man bränner ut folk, vilket gör att det är en bransch som inte har väldigt många veteraner i sig och vilket gör att det mesta är att det kommer nya människor som gör om samma misstag, för ingen lär sig av någonting. Och då har man helvetiska crunchperioder och sådana grejer. Ja, men det är som, var det typ Tomb Raider som sålde 3 miljoner och då sålde för lite. Då är det liksom en sån studio som kanske hade behövt sänka sina förväntningar. Rockstar behöver inte sänka sina förväntningar. Nej, precis. Men det är liksom... Alltså, the sky is the limit för dem i princip. De kan göra precis vad de vill. Ja, och sen ett annat problem är det att, och det här märktes ju jättemycket under förra generationen, det var att alla satsade på att göra typ nästa kod. Att du skulle liksom sälja massivt. Mm. Och det var så här, men alltså för det här märkte liksom vissa indiespel, liksom att till exempel, vad heter de nu då, som Amnesia och Soma, vad heter det? Frictional Games. Precis. De var så här, ja men Soma gick runt fast och sålde typ 300 000 exemplar. Liksom att det såg lite mörkt ut i början, men sen liksom har det ökat. Och det är liksom, det är något som inte typ spelmedia och sånt skriver om, för att det är inte, man bryr sig bara om när det säljer massiva miljoner. Men samtidigt så att man måste ju ändå peka på att du behöver inte sälja 5 miljoner av ett spel för att det ska räknas som en succé, för att alla spel kan inte vara det. Och då måste man också peka på liksom att man får ju liksom hantera, det här är ett sånt spel, vad är rimligt att det säljer och hur mycket ska vi budgetera? Man ska inte bita av mer än man kan tugga, så att säga. Nej, men det är ju det som de flesta har gjort och gör. Jo, jag förstår vad du menar. Mm. Jag bara säger att just Rockstar behöver inte oroa sig. Nej, precis, Rockstar inte. Men det är liksom så här, det är lite roligt också att man animerar punkkulor och sen så spelar så dit att göra. Det är den grejen. Jag frågar dig om man kommer att se en skillnad på, för GTA är liksom GTA. Alltså, småbarn vet vad GTA är för att man kan köra över folk och kör runt med bilar och saker, och vuxna liksom har andra kanske orsaker som tycker om spelen. Men jag undrar om Red Dead har samma genomslag egentligen. Nej, det har det inte. Men de profilerar det på ett helt annat sätt, så det ska bli intressant att se hur det här tas emot nu, för att det är, alltså mycket har ju hänt sedan 2010 i branschen. Ja. Den är ju betydligt större. Jag tror att sättet företagen marknadsför sig själva annorlunda. Liksom att det här, de hanterar det här som nästa GTA. Och det gjorde de inte med första Red Dead. Nej, men på samma gång så det största grejen med GTA 5 är ju online. Det är ju det de säljer spelet på fortfarande. Mm. Hur vet jag inte, men det är tydligen så. Och frågan, och de släpper Red Dead utan online.
Men det är precis som GTA 5 släpptes också utan online. Jo, men den stora GTA Online megahypen fanns ju inte när det släpptes. Den finns ju nu. Nej, alltså, det ska bli intressant. Jag tror att spelet kommer sälja bättre än första Red Dead Redemption. Det kommer inte sälja lika mycket som GTA 5. Förmodligen. För att, och främst då, det kommer inte sälja lika väl, lika länge som GTA 5. Det beror på hur de hanterar online. Jo, men alltså... Jag tror inte hästar i Vilda Västern har samma genomslag som racingbilar och automatvapen. GTA har mycket större omfång, tror jag. Jag tror inte heller att det är liksom GTA 5-nivåer, men det ska bli intressant att se det kommer ju bli ett av årets mest sålda spel. Det här är första gången Activision har flyttat på ett COD. Någonsin. Är det det? Ja. COD har släppts första helgen eller första veckan i november sen så länge jag kan komma ihåg. Och nu släpps det i mitten av oktober. För att det är liksom, för vilket kommer ut den 25 oktober? Jo, Red Dead Redemption 2. Alla det är liksom, make way för fan. Ja, så att det liksom... Blir slaktade. Ja, och Battlefield 5 blir uppskjutet. Nu gav de en annan anledning än att Red Dead 2 kommer. Men jag kan ju tänka mig att det också liksom varit en del av det beslutet. För att de hade släppt annars typ samma vecka. Kommer inte ihåg. Det var slutet av oktober. Slutet för mig. På oktober. Ja, och mellan COD och Red Dead. Så, good luck, GIF av, vad heter han? Gud, vad heter han i Batman? Det var finsamt det var. Vem i Batman? Morgan Freeman. Tack. Morgan Freeman. GIF. Nu fattar jag. men på tal på öppna världar så har vi fått ett mejl. Ja. Ja. Alltid roligt. Ja, ska jag läsa? Ja. Vi får så många mejl. Jag vet, det är otroligt mycket. Vi har tillräckligt många för att bli uppmuntrade att fortsätta och be om dem. Vi har fått ett brev från Nils. Hej Spelsnack. Ja. Det var några avsnitt sedan när ni pratade om Cyberpunk och ni kom in på ämnet om hur ett spel med en öppen värld utan strider skulle se ut. Jag funderar på hur det skulle kunna se ut och kom på en idé. Jag tänkte på att det skulle vara ett första personsspel och att man hade någon sorts bar eller restaurang som man ägde. Man skulle behöva få göra reklam för sin bar genom att åka runt i staden, prata med folk på gatorna för att få dem intresserade, sätta upp reklamskyltar och så vidare. Man skulle kunna anställningsintervjuer med folk, fick välja ut den personen man skulle tycka bäst till sin bar, sen utöka sig och öppna fler ställen på olika ställen i staden och multitaska och ta hand om alla ställen. Så att man inte får dåliga reviews och så vidare. Det skulle också kunna finnas en rival till ens bar så att man ska kunna sträva efter att bli bättre än dem. Sen när man jobbar i sin bar och serverar kunderna så kan man kunna prata med dem, bygga relationer med kunderna och lära känna stammisarna och kunna bli tillsammans med någon. Tänker mig att det kunde likna lite Stardew Valley fast på en mycket större skala. Det här var min tag på en öppen värld utan strider. Säg gärna vad ni tycker. Er podcast är alltid en favorit och säg jämt fram emot onsdagarna. Det här kan jag leva på resten av året nu. Jag ser mig, när han skriver på det sättet, jag såg Animal Crossing framför mig. Jag vet inte varför. Det är inte en dålig premiss. Jag hade gett en chans om det spelet hade släppts. Jag ser bara inte riktigt hur man ska göra de grejerna till ett mekaniskt roligt spel. Nej, men det är ju de här liksom livsimulatorn. Men gud, jag känner mig att det är någon management-grej här. Ja, han nämnde ju Stardew Valley. Jag tänkte på Animal Crossing när han liksom nämnde det. Jag tänker ju så här typ over the top view, liksom strategispelstuk på det. Men alltså, grejen var att vi pratade väl om AAA. Ja, precis. Open world-spel. Precis. Jag vet inte heller om det hade funkat kanske i en öppen värld, men jag tänker mig typ Papers, Please istället. För att jag tror hela den här bar... Alltså att man är bartender, att man arbetar i en bar, det tror jag är en jättebra idé för ett spel som handlar om att bygga relationer. För att typ en av mina favoritdelar i Catherine är när man inte spelar det helvetiskt svåra pusselspelet, utan när man sitter och konverserar med sina kompisar i baren. Alltså det, jag hade spelet bara... varit det så hade jag spelat det spelet. Den jag tänker på är att utan våld. Spelet behöver kanske inte leta efter våld på det sättet, men jag tänker är det inte lite motsägelsefullt att ha ett spel om en bar och det inte är någon typ av
slagsmål. Det har, ju, det har man ju bouncers för. Ja, fast det handlar väl om också att du, generellt sett så är det du som slåss. Nej, såklart. Men jag menar att det finns någon typ av våld i spelet. Det finns ju, alltså det finns ju våld i dramafilmer också, men det är liksom inte en liksom nyckelfunktion. Alltså, jag tror att det vi snackar om är ett open world-spel där någon form av stridssystem inte ligger som grund för ditt spelmekaniska... Det är inte det. Alltså det du gör i spelet. Ja. Nej, men precis. Men, sen hade man ju kanske kunnat haft så att du har... Alltså om man inte tar... Du hade ju kunnat då, om vi tänker nu så det... När vi tänkte runt Cyberpunk där så hade man ju kunnat, du hade ju fortfarande kunnat spela som en karaktär som var bartender men kanske baren inte i fokus också. Med att få det att funka på något sätt. Men alltså jag hade ju älskat att spela ett spel som bartender. Liksom där hade jag hand om att bygga relationer med folk. Ja, men typ, okej, vad består den här drinken av? Vilken ingrediens jag behöver? Okej, nu ska vi prata med den här kunden. Den här kunden har problem med frugan. Okej, ja, ska vi göra några råd? Man får sitta så här typ, man får blanda drink samtidigt som man försöker hålla igång konversationen och så blir det alltså jag och Jens någon sorts mörk historia, det är någon som typ knarkar, ser på dass eller blir ihjälslagen i bakgränden eller någonting, och så blir det så här tragiskt, någon person som man har Johan vill att vi kan spela med flera kvällar på raken. Johan vill ha spelversionen av Under ytan. Man har kunnat ta det i vilken riktning som helst. Premissen är rolig. Det enda jag tänker är liksom bara, alltså, hur ser det ut rent mekaniskt? Liksom? Vad är liksom den centrala mekaniken? För jag kan förstå liksom att typ, om, när man väl står bakom bardisken så kan det vara liksom typ så här minispelaktigt. Liksom. Men vad är det man gör i den öppna världen? Förutom att prata med folk. Tänker du bara har det, att prata med folk? Alltså, jag känner ju liksom att konversation... Alltså, jag tror att hade man kunnat utöka någon så här konversations... Liksom, om man verkligen fokuserar på att konversera med folk, då tror jag att man kan faktiskt öppna upp nya möjligheter som inte har gjorts tidigare. Jo. Och så väljer man, säg att man har liksom en ganska lång så här barbänk, bardisk säger man kanske. Och så väljer man vilka man pratar med, beroende på vilka man pratar med och bildar relationer med, så händer olika saker. Ja, men precis. Men tänk att vi har den här öppna världen, och så kan man kanske öppna upp det som ett liksom... Och sen du fortfarande har kanske en promenadstråk hem eller någonting. Ja, sånt där. Och sen beroende på vilka människor du pratar med så kommer storyn ändra sig beroende på var. Och så, det gör att omspelningsvärdet kan vara väldigt högt. För pratar du med andra personer så kommer du få se andra saker. Det är inte, nej, men jag tror inte det har varit möjligt att gjort någonting där. Om man, det här leder in ganska bra på en annan grej jag har tänkt på sen igår. som jag hade tänkt göra en egen grej av typ nästa vecka som ett annat ämne, men alltså det känns bara för perfekt för att inte nämna det. Alltså när jag spelade stuntuppdragen i Horizon 4 kände jag bara, alltså jag vill ha ett spel som handlar om att göra film. Spelar du Lionhead, Peter Molyneux's The Movies? Fast det, var inte hans spel, men det var hans studio som gjorde det, tror jag. Ja, okej. Ja, för det... Jag gjorde inte det, men det kommer jag ihåg när jag läste om det i PC Gamer. Det var... Så tyckte jag det låter ju typ som mitt drömspel. Ja, det lät kul, men det var inte så kul. Och det fanns på listan att komma till PS2, Xbox och GameCube hur länge som helst. Och jag var alltid så här, där vill jag ha. Jag har The Movies på PC, men jag köpte det så många år efteråt, så att när jag började spela det så var jag så här, jag orkar inte. Det är verkligen inte kul. Och att göra film... Man kunde göra filmer själv och klippa ihop den och sådär. Och det var liksom inte... Nej, inte tillräckligt avancerat. Nej, och så fick man ha väldigt bra fantasi för att få någonting bra. Ja, för det var ju väldigt mycket så här simaktigt, eller hur? Typ The Sims. Ja. Alltså det är ju liksom typ The Movies Tycoon. Liksom. Så här, du bygger upp byggnader, du får liksom simelementet på det sättet att du vill göra så att dina filmstjärnor mår bra och så vidare. Mm. Och börjar de supa och bli alkoholiserade, slänger de in dem på rehab och så vidare. Så det är så här lite micromanagement på den nivån. Ja, typ. Men det var ju en grej med The Sims 2 att skriva korta berättelser med The Sims 2 genom att ta screenshots. Jag tror att det här, att om det var Superplay på den här tiden gjorde reportage om det här, och det fanns typ en hemsida där folk liksom laddade upp. Jag undrar om det kanske var Sims egna hemsida som hade sådana grejer. Men man kunde skapa SVTs kontroll, eller det fanns väl något program som heter Extra Liv eller någonting, något som på typ TV4 eller någonting.
Ingen aning, men det här är alltså från, det här är tidigt 2000-tal. Jo, men det var ett tv-reportage om det här också. De, när de gjorde liksom filmer i The Sims, och då testade de även göra det i tv-programmet. Filmer och liksom, kort sagt, de spelar som någon sim. Liksom, och sen så hittar på någon backstory och sen så spelar de och sen så tog de screenshot och sånt och sen beroende på hur det gick så skrev de liksom bättre. Alltså jag läste såna hur mycket som helst en gång i tiden liksom, för att det, alltså folk var så himla kreativa. Så det var intressant. Apropå bara... Men om man tänker... Ja. Ursäkta, jag bara, alltså om vi tänker på liksom ett AAA open world-spel där man ska göra film. Jag föreställer mig typ att man spelar liksom en producent eller någonting. Och så börjar man med att man ska försöka göra någon lågbudgetfilm. Kanske välja liksom lite vilken inriktning den ska ha. Och sen kanske till och med spela liksom stuntsekvenserna. Och sen så klippa ihop det och välja vinklar och grejer efterhand. Ja, och sen typ välja locations och grejer. Ja, och pitcha det till liksom olika filmstudios. Och sen så genom spelets gång göra... Få göra med högre och högre budget och sådana grejer. Alltså det finns ett gammalt spel som heter Stuntman som det är i princip det, fast man gör ju bara liksom fordonstunts då. Mm. Jag hade rätt roligt med det, men jag hade tyckt det var kul liksom att vara mer inblandad i produktionen. I liksom skapandet. Ja, precis. Annat än att bara göra liksom köra bilar ut för stup och grejer. Utan också kanske... Det var kanske vanliga actionscener. Det är spelet alltså, som Criterion arbetade på som visades upp för E3 x antal år sedan. Det var ju också typ någon så här typ extremsport stunt grej. Det lades ju ner dock, men ja, men det hade varit coolt om man kunde få det att funka. Ja, men det hade varit jättekul, men alltså det tråkigt nog så låter det väldigt smalt. Jo, men det är för att jag är smal. Men det är för att folk vill bara ha sina Fortnites. Det är fan så. Ja. Fortnite är så jävla stort, jag fattar inte. Alltså, men alltså, inte bara tänk det att om man själv har typ varit 10-12 år nu, ett spel som är gratis. Och kan spelas på alla devices. Ja, det är helt, alltså, det är helt sjukt. Jag förstår, men alltså, jag bara tänker tillbaka på när det spelet utannonserades och hur det liksom inte kom ut någonting på flera år. Och när det släpptes först, liksom, när det inte hade Battle Royale, så var det liksom ingen brydde sig. Nej. Alltså inte en jävel. Och sen så bara liksom, så ungefär som att som är ett desperat försök att liksom rädda hela skiten. Bara, ja, men det är PUBG rätt populärt, vi gör något sånt. Och så slängde de ihop det typ på en helg. Och sen så har det blivit så stort som det är idag. Ja, så alltså det är typ... Det känns helt bisarrt. Det är bisarrt, ja. Men det är, ja, good on them. Grattis, Epic Games. Ja, ibland lyckas man liksom fånga... Med tanke på att det har sett rätt så illa ut för dem mellan varven. Ja, liksom med, ibland lyckas man fånga Lightningen bara. Men det var det de fick ju lov att... Det var därför de inte ville utveckla fler Gears. För att det blir dyrare och dyrare att göra spelen, men de sålde inte mera. Nej. Och då kan man ändå tänka typ att Gears 3 sålde vi typ 11-12 miljoner och sånt där. Men alltså det... Det blir liksom att det blir inte hållbart för dem när de är så, för de är inte så stora. Microsoft tog väl en del av kakan också, så att så är det. Oh, nej, men det är filmspel eller barägarspel, bartenderspel. Ska komma de som gjorde oh, gud, vad heter det nu då? Oxenfree ska ju komma med ett spel som där det går ut på att man ska dricka sig ut ur helvetet. Som heter After Party, som kommer, jag tror, nästa år. Det ser jag fram emot. Låt som typ så här baksmällan spin-off. Nej, inte riktigt, men det är typ såhär Zack Galifianakis och... Nej, men det är typ så här, två stycken bästa vänner har dött och de kommer till helvetet, och för att komma ut ur helvetet ska man supa djävulen under bordet. Det är så man slipper ut därifrån. Så att, ja. Det ska bli intressant. Tack för brevet. Ja, tack. Gör som Nils. Skicka brev. Det var roligt. Skicka brev. Skicka snigelbrev. Vi har ingen adress. Ni får... Men det är ju den enda förklaringen till att vi får så lite mejl. För att folk skickar brev. Postnord levererar inte. Då kommer de fram. Det är den enda logiska förklaringen jag ser. Nej, och utöver hans brev så tror jag inte vi har något mer den här veckan faktiskt. Nej.
Vi finns som vanligt på spesnack.com och där hittar ni länkar till alla ställen där vi finns. Ni kan skriva till oss kontakt@spesnack.com eller våra förnamn är spesnack.com. Ni kan hitta oss på Instagram spesnackpodd eller Twitter spesnackpodd. Sen brukar Oliver säga lite saker också. Nej. Nej. Alltid... Vi finns på Twitter @OliverTulin, @JohanFolsson, @Separatetton. Ja. Den här gången tänkte jag faktiskt hålla shit. Och sen så... så förstörde Johan allt. Ja, jävla Johan. Hunga god. Måste jag prata mer? Käken går fan av. Innan Oliver verbalt slår ihjäl mig så tror jag vi får säga hej då. Hej då. Hej då, ha det gott. Och tack så mycket till Nils. Nils, våran hjälte.